Okej, jag är här. Busken. Här, busken. Här är målet. Vänta på att Mikael ska komma. Okej, nu är han nära mig. Han är inte där. Han är inte här. Då kan jag passa på att prata lite. Ordförande i medlemsgruppen. Hallå, hallå. Det är Agent 007 här. Jag måste få reda på vem det är som stal agent. Oj, han är inte där. Han är dålig på att leta. Jag känner mig rätt nytt. Du är inte det som jag vill ha. Du är inte det som jag vill ha. Jag känner mig rätt nytt. Inte det som jag vill ha. För jag vet att du är den som vet att jag är den som du vill ha. Men du... Det är så här att... Han kommer inte komma hit, så bloggen var flyttad till mig. Okej, tja. Nu filmar jag istället med något annat för att ni inte ska bli trötta. Ska vi se man här. Ja, som jag vet, han är utsel på, ja, 50 sekunder har det gått nu. Ja, den fina naturen, jag har ingenting annat att filma. Don't mean never get it far. What the dance. We there though and rich, he's never going. Hot now, finger girl. Hallå, hallå. Alltså det här genomstänkt trådet. Oj! Klockan är 4:01. 4:05. Ja, klockan går ju. Sekundvisarna går snabbt. Tiden går fort. Som man säger, tiden går fort när man har hyllet. Ja, det är så. Nu kan jag dra en massa skämt och sånt. Kanske inte skämt, men ändå liksom. De är kul. Men medan han är här liksom, får han hitta inte mig. Nej, det är bara det. Ska vi filma lite igen på honom? Han är inte där. Det ska vara lite enklare för honom. Mikael, du är skämt. Oj. Där fick vi ett lite enklare. Ligger som stickar. Hitta den!